Så, hej och välkommen till vårt fjärde webbinarium om användningen av länkade data i Sverige. Mitt namn är Hannes Ebner, jobbar på Meta Solutions och kommer tillsammans med min kollega Mattias Palmer vara värd för dagens webbinarium. Webbinarieserien genomförs i samband med att Vinnova finansierar ett projekt som har kompetensförstärkning kring länkade data i Sverige som mål. Dagens session handlar om Nobel Medias arbete kring länkade data som Meta Solutions hjälper att genomföra. Och därför kommer vi den här gången också att vara delaktiga i presentationen. Från Nobel Media har vi idag med oss Hans Melin som är Director of Technology och ansvarig för Nobel Medias satsning på länkade data. Använd gärna Q&A-funktionen direkt i Hangouts för att ställa frågor, så ni kan skicka in frågor där som vi sen kommer att lyfta fram i slutet. Och det är vår före detta kollega Mikael Nilsson som kommer att facilitera frågestunden och diskussionen direkt efter presentationen. Och nu lämnar jag över till Hans som kommer att börja. Hans, varsågod. Tack Hannes, tack för introduktionen. Ja, det är som sagt var både Nobel Media och Meta Solutions som ska hålla det här tillsammans. Så vi kommer turas om och berätta lite om det. Vi ska börja berätta lite om vi kan ta fram nästa slide, Hannes. Tack. Jag ska börja berätta lite om vilka Nobel Media är, vad vi gör för någonting. Och därefter så kommer Meta Solutions att presentera lite om vad de är och vad de gör. Och sen en introduktion till varför jag började arbeta med länkade data. Vi delade också upp det här projektet i två stycken steg. Det första steget syftar till att exponera våra länkade data, det vill säga att de data som vi hade det ville vi exponera för omvärlden. Och nästa steg, steg två, det var att istället använda länkade data utifrån datamålet och så kan använda de här data. Så det handlar mycket om att komplettera våra egna länkade data så att de innehåller länkar till andra källor som vi rätt i steg två. Och sen ska vi avsluta med en liten sammanfattning om hur långt vi har kommit. Nu ska jag berätta lite om oss på Nobel Media, och det här är en liten förenklad struktur över hur organisationen ser ut. Nobelstiftelsen har ni säkert hört talas om. Nobelstiftelsen har hand om varumärket, Nobelpriset. Man förvaltar de pengar som Alfred Nobel testamenterade och lämnade efter sig. Man arrangerar en liten fest i december och andra saker. Men det är inte Nobelstiftelsen som utser Nobelpristagarna. Det gör de prisutdelande institutionerna. Sen OVA som utser kemi och fysik, Karolinska institutet som utser medicin, Svenska akademin som utser litteratur och Norska fredsinstitutet som utser i fredspriset. Och så där såg organisationen ut i året. Men så har det mer och mer viktigt det här med att ha en utåtriktad verksamhet och förmedla information mer aktivt. Och då har jag bildat ett dotterbolag, och jag själv var med och grundade det första dotterbolaget som numera har bytt namn och heter Nobel Media. Och det ska jag berätta lite mer om strax. Andra dotterbolag är till exempel Nobelmuseet, som är ett museum som ligger i Gamla stan, Stockholm. Har också en utställningsverksamhet som åker runt i världen. Det finns också ett fredscenter i Oslo som är ett museum kring Nobelpriset i fred. Och sen är det Nobelhuset som stormar kanske känner till att det ska förhoppningsvis då ur vår cirka byggas ett Nobelcenter i Stockholm. Och det bolaget tar hand om det. Och kan man fråga sig, varför är vi då dotterbolag till Nobelstiftelsen? Och det har att göra med finansieringen. De pengar som Alfred Nobel lämnade efter sig, de räcker till den dagliga verksamheten i Nobelstiftelsen, och det räcker till att utse pristagarna och den utriktade verksamheten, det måste finansieras på annat sätt. Så vi finansieras via externa medel och Nobel Media för att vi sponsrar. Ja, kan vi byta till nästa slide, Hannes? Tack. Så vad gör du på Nobel Media? Ja,
Vi har egentligen två huvuduppdrag. Det första är att vi ska informera om Nobelpriset, Nobelpristagarna och Nobelpristagarnas upptäckter. Men vi ska också inspirera, inte minst ungdomar, till att tycka att de här ämnena, Nobelprisrelaterade ämnena, är intressanta. Och vi jobbar med tre olika områden. Vi jobbar med digitala medier. Det är framförallt våra hemsidor, nobelpris.org, den största hemsidan som vi jobbar med. Vi har också en mobilapp och jobbar väldigt aktivt i sociala medier. Vi ser ett väldigt skifte nu förresten. Det är en helt annan historia. Vi jobbar också med sändningar och sändningsrättigheter. TV-sändningar som prisutdelningen, Nobelbanketten, Snillen spekulerar som numera heter Nobel Minds, den typen av sändningar som vi jobbar med. Och sen jobbar vi med events, det är olika föreläsningsserier med Nobelpristagare. Vi har till exempel en temadag i varannat år i Stockholm, varannat år i Göteborg. Och vi arrangerar också en konsert här i Konserthuset i Stockholm, en klassisk konsert. Så det är de tre delarna som vi jobbar med digitala medier. Så det var lite om oss. Nu ska Mattias berätta om Media Solutions. Ja, tack Hans. Jo, alltså vi har ju hållit i den här webbinarieserien några gånger tidigare och många ni som har lyssnat förut känner igen oss för det här laget. Men vi har inte sagt så mycket om oss själva. Så vi är helt enkelt tidigare forskare på KTH som har jobbat med lärande teknologier till viss del, länkade data och semantic web, vilket ni kan se här på, i våra kompetenser. Och i det arbetet har vi utvecklat en hel del mjukvara och skaffat oss mycket kompetens. Och det gjorde vi att vi då gjorde en spin-off från KTH 2011. Vi har också kunskap om webbens arkitektur och hur man kan bygga moderna webbapplikationer och jobbat med många olika webbramverk och öppna källkodsramverk förutom de vi själva har jobbat med. På nästa slide så om Hannes, ja tack. De lösningar som vi har jobbat med är ett flertal och de som kanske vi just nu vill lyfta fram det är Lodify, vilket är en plattform för att importera data från olika datakällor som kan vara databaser eller spreadsheets av olika slag och snygga upp det där så att det blir som länkade data. Så att man kan göra sökningar med Sparkle men även klicka runt i olika gränssnitt och framförallt för att skriva webbapplikationer eller andra applikationer mot den här länkade datan. Så Lodify står för den här transformen. Och sen har vi också byggt en webbapplikation som heter Entryscape där man kan utforska den data som har importerats. Man kan också administrera den och redigera den och i ett visst läge då publicera när man är nöjd. Därutöver så jobbar vi också med en hel del specifika anpassningar. Och det är väl lite grann det vi har gjort med Nobel Media. Så jag lämnar över tillbaka till Hans så får du fortsätta berätta på nästa slide. Och jag vill berätta lite om varför Nobel Media är intresserade av att jobba med länkade data. Har vi en slide uppe? Tack, jättefint. Det första är ju helt naturligt. Jag sa att det ligger i vårt uppdrag att förmedla information kring Nobelprisen. Och det är också att vi ska tillhandahålla data kring Nobelprisen, Nobelpristagarna och deras upptäckter. Och att göra det via länkade data är väl ett utomordentligt sätt att göra det på. Så det är helt enkelt väldigt förenligt med vårt grunduppdrag, det vi ska göra. Syftet med länkade data är att ge en möjlighet till andra externa personer att bygga appar och tjänster. Det är ju inte så att vi kan bygga alla visualiseringar, alla sätt att illustrera Nobelpriserna och upptäckterna på. Så att det här är att bygga sin egna applikation på data. Och det är just det länkade data då, det tillåter att man kan göra mer djupgående analyser och sökningar och kopplingar mellan Nobelpristagarna, vilket öppnar upp intressanta möjligheter helt enkelt. Så de här första tre punkterna, de handlar väldigt mycket om att vi vill få medla information från oss
under planerna ut mot externa personer. De andra tre handlar lite mer om att vända på flödet. Vi vill också då få information från länkade datamolnet, från andra informationskällor. Information som är relativt och relaterat till det vi jobbar med. Och få in det internt till oss. Dels för att kunna jobba med den här datakällan och bygga stories kring det här. Men sen vill vi också kunna använda det för att helt enkelt kontrollera, validera vår egen information som vi har. Att utöka den egna informationen med information från andra källor. Och en mer heltäckande presentation av pristagarna och upptäckterna för våra målgrupper, till exempel på vår webbplats. Kan vi ta nästa slide? Så steg ett är vår data som länkade data till externa personer. Så det var de här första delmålen då, att förmedla, ge möjlighet och appar och att ge en mer kort analys av det hela. Kan jag ta nästa slide? Vi bestämde rätt tidigt vad vi skulle ha för användarvillkor för den här länkade datatjänsten. Och jag diskuterade länge med våra jurister och fick väldigt snabbt fram till att vi skulle ha en zero-licens för de här data. Och orsaken som var jurister tyckte var ju framförallt två till det här. Det ena var att informationen som vi ger ut är publik information. Det är ingen hemlighet vem som har fått Nobelpriset och när de är födda och var födda och vad de har för relationer till varandra och så vidare. Så att det här är ju data som är öppet tillgängliga. Det enda som vi kan sätta på det är zero. Det enda som jag tänker passar till den här datatjänsten på det här sättet. Det andra orsaken till det är att vi vill också understryka att den här tjänsten som vi tillhandahåller är en as-is och available-baserad tjänst. Och om man då väljer Creative Commons Zero så tycker våra jurister att det ger lite extra tyngd då åt att vi ger bort det här fritt, men det är en as-is, as-available-tjänst. Och det har vi också skrivit till användarvillkoren och det är tänkt då för att ingen ska kunna komma med några krav och stämma oss och annat mot att tjänsten inte fungerar, utan vi tillhandahåller det så bra som vi kan helt enkelt. Sen har vi också i användarvillkoren en liten uppmaning till fair use. Och det är framförallt två saker. Det ena är en rent teknisk fair use, nämligen att en fair use som vi uppmanar till är att vi inte så gärna vill att man ska med flit förvanska informationen. Att om man till exempel gör en lista av Nobelpristagarna så ska man inte ta politiska skäl och utesluta vissa pristagare från den listan och så vidare. Men det här är rena uppmaningar. Ja. Det är lite problem med din röst emellanåt. Jag tror att det är fler som hör att du bryter upp. Så om du bara skulle kunna trycka på den här Adjust Bandwidth Usage på toppen som ser ut som en sån här mobiltäckningssymbol och dra ner ett eller två snap så hör vi dig troligtvis bättre. Så. Då hoppas jag att det ska bli bättre nu. Ja, jag hör dig bra. Bra, jättefint. Tack. Och jag går in till slären. Den andra fair use-uppmaningen är att man inte med flit ska förvanska informationen. Så att om man till exempel skapar en lista över Nobelpristagare så ska man helst då inte ta politiska skäl utesluta vissa pristagare från den här listan. Men allt det här är liksom uppmaningar. Vi har ingen möjlighet i dagens läge att efterleva det här, gå in och kontrollera eller stänga ut eller något sånt. Och om det här är ett alldeles för naivt approach från vår sida, det får vi framtiden utvisa. Den har i alla fall varit ute nu i drygt ett år och vi har inte haft några problem än så länge i alla fall. Ja, kan vi ta nästa slide? Det andra kraven som vi hade lite grann, det var att vi ville att den här skulle vara en integrerad del av vår egen infrastruktur. Och det är enkelt för att det ska vara enkelt för oss att underhålla. Vi vill att det ska kunna underhålla det här framöver, precis som om det vore en del av vår egen infrastruktur.
Vi vill också att att ta hand om alla data skulle göras på ett ställe, så att när vi får in nya data med nya Nobelpristagare eller ändrar och korrigerar någon information, så ska vi kunna göra det på ett ställe i en databas, och det ska sen slå igenom på vår website, i vår mobilapp, i vårt API, i våra länkade data, överallt, så alla ska dela på samma datakälla helt enkelt. Så det var ett av de kraven som vi hade. Och därmed så lämnar jag över lite grann till Hannes. Ja, tack. Jag ska gå in lite på först informationsmodellen och hur uttrycken ser ut som länkade data. Och sen lite om arkitekturen, hur vi har genomfört det hela. Så ni ser en modell här på hur det hänger ihop mellan pristagare, pris och vilket Nobelpriskategori och så vidare. Och så det vad vi gjorde var en mappning från den befintliga databasen direkt till RDF-uttryck med ett verktyg som heter D2R. Det är en server helt enkelt, open source mjukvara som tillåter en att enkelt mappa databaser eller databastabeller och de kolumner som finns där till antingen literaler eller resurser, alltså direkt till RDF-tripplar helt enkelt. Och det var en ganska intressant övning, för att det var inte särskilt svårt med Nobels databas, eftersom den redan var väldigt fint normaliserad och den finns strukturerad databas. Så det största svårigheten var kanske att hitta lämpliga properties eller egenskaper för återanvändning. Och de viktigaste bitarna då i den här modellen är Laureate som är pristagare som har en koppling till Nobelpriset. Och sen finns det också externa kopplingar till DBpedia och så vidare. Och sen såklart alla kategorier och sånt. All dokumentation finns beskrivet. Själva resurserna finns ju som webbsidor eller som filmer om det är en inspelat Nobelföreläsning till exempel. Så det finns länkar ut till dokumentationen kring utdelningen. Och sen finns det information om varför pristagaren har fått priset och motiveringen och så vidare på två olika språk, svenska och engelska. För att leta sig igenom så kan man gå till datanobelprize.org, och det är en ganska bra entry point. Jag ska bara visa hur det ser ut när man går in där. Det här är gränssnittet, webbgränssnittet som är automatgenererat utifrån mappningen som vi har genomfört. Så om vi tittar på Laureate här så har vi alla Nobelpristagare här. Om vi tar först här röntgen så ser man en lite mer användarvänlig vy på RDF-data, men det är fortfarande tripplar som man ser framför sig här. Så man har property, man har value med röntgen som subjekt om man nu pratar i RDF-termer. Och så har vi länkar till externa datakällor i form av DBpedia här. Typning till FOV. Så vi har återanvänt så mycket det bara går. Och så finns det länkar till själva Nobelpriset, så tittar vi fysikpris, och sen finns det länkar till dokumentation och så vidare. Så om man klickar sig in här på framsidan, om man klickar sig igenom här Laureate, Nobel Prize och så vidare, så kommer man ganska långt när man bara vill leta sig igenom det som finns. Så det är en väldigt bra utgångspunkt för att utforska det, om man vill sen återanvända informationen via Sparkle eller direkt via länkade data. Sen finns det en dokumentationslänk här också som går hit. Så vi har specificerat alla uttryck som vi har antingen återanvänt eller hittat på. Det här är länkat till från, det heter Developer Zone på Nobelprize.org. Så det är en HTML-sida helt enkelt med just den här modellen, och där det finns exempel.
Och sen varje egenskap som finns antingen för Nobelpris eller pristagare eller vad som helst som finns där. Det är beskrivet helt enkelt vad är relationen till befintliga vokabulär och eller är det helt egna saker. Så det är en spec helt enkelt hur man ska använda de länkade data. Sen fanns det lite bakgrundsinformation också, en liten artikel, populärvetenskaplig artikel på semanticweb.com där vi fick möjlighet att berätta lite om projektet och vad exakt vi har gjort och vad vi skulle vilja göra om vi fick fortsatt finansiering och så vidare. Och det var ju då 2013, det var innan vi har fått fortsatt finansiering. Så det var ganska roligt att jag kan faktiskt berätta nu att det som vi uttryckte som önskemål då, det fick ju faktiskt möjlighet till att fortsätta utveckla. Sen arkitekturmässigt är det så att så nu bryter jag tillbaka till fullscreen här. Jag har redan berättat lite att det finns ett framförallt finns det ett CDN för att klara väldigt stora peaks i trafiken. Framför Nobelprize.org som är en webbsida som är byggt på POP helt enkelt. Och sen där bakom finns det en databas. Och där kör vi helt enkelt en klon av all data. Där vi ovanpå har den här D2R-servern som mappar allt. Och då har vi delat upp det på grund av performance-anledningar i en sån här D2R-server som vi precis har sett. Där man kan browsa igenom information. Så man får ett HTML-gränssnitt och via Content Negotiation så kan man även ladda ner EDF i olika format. Om man nu har en maskinklient. Och det är bara för att browsa. För att ställa lite mer avancerade frågor via Sparkly och så vidare. Så finns ett gränssnitt här också i D2R-server. Men det går inte direkt mot D2R eftersom en live-mappning från Sparkly till SQL skulle, ja, beroende på frågan som man ställer. Så blir det väldigt avancerade eller väldigt dyra frågor i SQL-servern. Jag har sett saker med flera hundra inner joins som helt enkelt aldrig avslutas för att de är för komplexa. Så därför valde vi att köra den här mappningen till SQL enbart för att browsa HTML. Eftersom det inte finns särskilt svåra frågor då som ställs mot servern. Och sen skapar vi en EDF-dump var tionde minut. Och importera i en Fuseki Sparkly endpoint som är native. Så den där behöver inte göra som mappning till SQL. Och därför fungerar det mycket snabbare också. Så har vi en watchdog också. Om det ändå skulle gå ner så startar servicen om. Så jag tror faktiskt inte att vi har haft någon downtime på det hela på flera månader nu. Efter vi har bytt den här arkitekturen. Så det fungerar väldigt smidigt. Lite exempel, jag har pratat lite om Sparkly redan nu. Sparkly är ett frågespråk som just är gjort för den semantiska webben. Som exempel här bara, om man vill leta fram information om svenska kvinnor och Nobelpristagare, ja då kan man ju snickra ihop en sån fråga. Jag ska bara visa hur det ser ut i praktiken sen när man ska köra den live. Ja, och då får jag upp något. Och då var det ju, vänta, jag klickade på fel länk här. Den här var det. Och då var det alla svenska kvinnliga Nobelpristagare, om jag inte har fel här. Med motivering varför personen i fråga har fått Nobelpriset. Så här finns det ingen svensk motivation i alla fall för fredspriset. Nu vet jag faktiskt inte vad det beror på. Det kan bero på att det bara finns på engelska eller att det finns på engelska och norska. Jag är inte helt säker på det. Men
Så det är en ganska avancerad fråga. Men med Sparkly är det inget problem. Ett annat exempel är här på nästa slide. Pristagare som är födda i Sverige och som delar priset med någon annan. Och då är det ju, ja, vi ser här filter igen, för att vi har en egenskap som berättar med hur många priset har delats. Och om vi kör den så får vi ett resultat som är, ja, det är en lista på hur många det här. Så 13, 14 personer kanske. Så det är ganska avancerade frågor som man kan ställa på ett väldigt smidigt sätt. Och om man bygger in det i ett gränssnitt, alltså det är ju vanligtvis Sparkly, kör man ju inte loss på sina användare på webbsidan. Det körs ju i bakgrunden just för att på ett flexibelt sätt kunna leta fram information. Jag tror att det är Mattias nu som kommer att ta nästa slide, eller hur? Ja, jag ska flika in lite först och bara säga att hur reaktionen blev på Nobel Media är på de här i första steget. Man var väldigt positiv och tyckte att det är jättebra nu att nu finns det ännu fler möjligheter för externa parter att använda vår data och utveckla egna saker, och det såg man rätt mycket fram emot. Men följdfrågan blev ju den naturliga, liksom, vad vinner vi själva på att ha de här länkade data? Det är klart att vi själv kan använda de här resurserna och göra sparkfrågor och så vidare för att få fram informationen. Men förutom det, vad vinner vi på att ha just länkade data? Hur ska vi själva kunna använda de här länkade data, och framförallt hur kan vi bli en del av det större länkade datamålet och få in information från andra datakällor till oss så att vi får en mernytta? Och det var den här frågeställningarna och den här reaktionen på Nobel Media som gjorde att vi tog oss vidare till steg 2, som Mattias ska berätta lite mer om. Ja, precis. Så vi helt enkelt fick ett projekt finansierat från Vinnova som handlade just om att gå vidare och se hur vi kunde använda länkade data inom organisationen på Nobel Media bland annat då. Men också att förstärka de webbsidor som redan finns om Nobelpris på olika sätt som vi kommer att se. Så de vinsterna som vi har sett, som vi också talade om tidigare, var att få in information för internt arbete. Det vill säga när man nu har en chans att länka ihop datat med till exempel DBpedia, så ser man den egna informationskvaliteten i förhållande till den informationskvaliteten som finns på DBpedia till exempel. Så att validera och förstärka den egna informationen också med hjälp av länkar då. Och se hur man kan få en mer heltäckande presentation för olika målgrupper. Ja, genom att helt enkelt hämta in information från andra länkade datakällor och introducera det in i de webbsidor som redan finns. De vi har valt att fokusera på första hand är DBpedia, och vi kikar också på PubMed. Vi får se hur många fler vi får hinna med innan projektet är klart. Projektet löper ut i augusti, och det vi kommer nu presentera är alltså arbete som pågår, så att det är alltså inte riktigt klart än. Går vidare till nästa slide. Hannes, tack. Ni ser här en arkitektur nu som ser i viss del likadan ut som förut. Den här D2R-delen är helt densamma. Den har inte påverkats. Ni ser att kloningen till databasen är likadan som förut. Vad ni ser är också att vi från de POP-sidor som genererar Nobelprize.org, de har nu två relationer, dels till ett länkat datacache och till en länkad databrowser. Och målsättningen är alltså att få in länkad data, information eller länkad data från till exempel DBpedia. Men på grund av att att DBpedia kanske inte alltid är helt pålitlig, den svarar inte tillräckligt fort, eller en del, ibland är den faktiskt nere, så såg vi ett behov av att skapa ett länkat datacache. Och ett sånt länkat datacache vill vi gärna då att det skulle
vara lite smart så att den hämtar in i förväg och inte precis vid första requestet. Så därför så konfigurerar vi ju sidare då vilka resurser det ska hämta. Och därför finns det en relation prefetch till DBpedia. Vi har också en prefetch till den data som ligger i, ja, alltså om själva de länkade Nobelprisen själva. Så att vi får en möjlighet att driva den länkade databrowser som ligger på toppen också. Och ja, länkade databrowsen, precis som andra länkade databrowser, så är det ett sätt att skapa en enhetlig vy mot länkade datamolnet. Men också ger en chans att dyka upp på Nobelprize.orgs webbsidor på ett snyggt sätt. Vad länkade datacachet gör det är att då den cachar helt enkelt en mängd name graphs i ett triple store och exponerar det via enkla get requests. Och POP-sidorna, vad de gör det är att de slår mot länkade datacachet och får tillbaka RDF ganska så omedelbart och kan därmed ja, serva webbsidor mycket snabbare än vad de skulle kunna göra annars. Jag tror vi går vidare från arkitekturbilden. Här ser vi då ett exempel på, även om det är lite smått, på en ny förbättrad webbsida. Det har införts nu under projektets gång webbsidor som visar Nobelpristagarna själva. Det har varit mycket fokus på själva Nobelprisen, men under projektets gång har vi sett då att vi vill gärna lyfta fram Nobelpristagarna själva ur deras perspektiv. Till exempel så finns det då Nobelpristagare som har fått flera Nobelpris. Och det har man inte riktigt sett på den existerande webben. Marie Curie är ju ett sånt exempel. Här ser vi, även om det är lite smått då som sagt, att Marie Curie, där finns information som kommer från Nobelprize.orgs egen databas. Och lite längre nedanför så ser vi att det finns information från DBpedia. Och här kan man tänka sig att fylla på med fler källor. Vi går vidare till nästa slide. Så lite mer information om länkad databrowsen. Det finns ju redan länkad databrowser av olika slag. Och det vi ville åstadkomma, som kanske inte riktigt en styrka hos andra länkade databrowser, det är att man vill få en mer ordnad presentation som inte är så trippelorienterad eller RDF-orienterad som vi har sett förut. Vi vill ha en förutsägbarhet i vilka delar av länkade data som presenteras först. Vi vill ha snyggare lablar med förklarande texter. Och för propertiesernas namn är inte alltid självförklarande. Ibland vill man ha grupperingar eller kategoriseringar av olika egenskaper eller tripplar som hör ihop mer och sätta en rubrik på dem. Man vill också gömma de URI:erna, det är det man länkar till. Och ibland är det också så att man har flerspråkighet på vissa litteraler och då kanske man bara vill visa upp en av dem. Och ett gott exempel här är hur DBpedia har flera stycken korta ingresser eller abstracts. Och när man då får en vanlig eller andra länkade databrowser, då visar de upp alla de här olika översättningarna. Här vill vi då kunna konfigurera vilket språk vi vill visa och ha någon fallback som är lämpligt. Sen vill vi också hantera länkar till det som inte är länkade data. Om det finns länkar ut, som det finns i till exempel DBpedia, så vill man inte att länkade databrowsen ska ge sig ett försök att hämta det som länkade data, utan mycket riktigt detektera att det här är vanliga webbsidor som man ska få upp i ett annat fönster. Tekniskt sett så baserar vi den här länkade databrowsen som vi nu bygger på RDF Forms, som är ett JavaScript-bibliotek för att bygga formulär och presentation av RDF. Och det, som ni kanske förstår, konfigurerbart för olika vokabulärer, vilket gör att vi kan få snygga lablar och sånt. Den här länkade databrowsen utnyttjar att vi har det här länkade datacachet på olika sätt. Dels för att kunna vara snabbare i reaktion när du klickar vidare till någonting som ligger i DBpedia eller även inom Nobelprisens, alltså från databasen, kan även det vara bra att få upp farten. Men också att kunna få snygga lablar på de länkade begreppen. De länkade
ja, Nobelpristagare till exempel. För att om du gör ett vanligt request så får du bara tillbaka det information om till exempel Marie Curie, men i det här fallet så vill vi få tillbaka även för Pierre Curie och Becquerel och andra Nobelpristagare som har en relation till Marie Curie, så vi kan presentera det på ett snyggare sätt. Vi går vidare till nästa slide. Så här ser den länkade databasen ut just nu. Den första versionen, ni ser att det är fortfarande rätt mycket urlar eller urier, och det jobbar vi på att få bort. Vi ser alltså Becquerel och vi ser ett abstract på engelska. Det finns, ja, vad var det, 7 stycken till olika abstracts av olika längd på olika språk som man alltså bortfiltrerade. Vi ser att han hör till, har jobbat på vissa universitet och så vidare. Så det påminner om det ni såg tidigare som Hannes visade, som D2R levererar. Men skulle vi hävda är lite snyggare och elegantare. Och vi har valt ut också vilka egenskaper vi vill visa först här. Man har också möjligheten att växla till RDF-data här. Den här är en, för tillfället en egen webbsida, men vi ser att den här ska kunna bäddas in i existerande webbsidor. Som till exempel på Nobelprize.org, en webbsida där. Ja, nästa sida, nästa slide. Så, länkade datacachet. Tror att vi redan har sagt några saker här, men det har vi sett att det är viktigt att ha olika servicenivåer, för att olika datakällor är olika snabba. De kan vara nere eller bara reagera väldigt långsamt. Och man vill också minska antalet requests, det här med att få ut labelar för att kunna presentera en bättre vy. Och sen är det faktiskt så att inte alla levererar samma RDF-format, så att om man vill skriva en enklare klient som Hans har gjort, han har integrerat väldigt elegant med IPOP-sidorna direkt, så istället för att behöva inkludera ett helt RDF-bibliotek för att kunna parsa olika RDF-uttryck, så kan han helt enkelt begära från länkad datacachet att få ut ett visst givet format, i det här fallet RDF-JSON, och skriva kod mot det, vilket blev mycket enklare. De utmaningar som finns, det är att, ja, hur ska man då konfigurera? Hur länge ska man cacha olika resurser? Hur länge är de up to date? Och vilka properties ska man följa? Det räcker ju inte bara att lista en lång lista. Alla de här resurserna ska cachas, utan vi vill ju att även de relaterade länkade dataresurserna ska cachas så att man kan komma en bit i länkade databrowsern till exempel. Och sen vill man också skicka över lämpliga delmängder av RDF. Det är inte alltid intressant att få all information. Och återigen, för att ta exemplet av DBpedia, så finns det ganska mycket information om varje Nobelpristagare. Mycket CMS-länkar, mycket översättningar. Och det är ju väl när man tittar på en viss Nobelpristagare, men om man vill även få en annan Nobelpristagare bara för att kunna presentera en snygg label, så vill man kanske inte ha allting. Så att det gäller att kunna definiera det här eller konfigurera länkad datacachen så att den fungerar på ett så smidigt sätt som möjligt. Och det här är ett projekt som är under utveckling. Vi har bara en första version uppe som fungerar redan väldigt väl. Vi har en Apache 2.0-licens på den, och den ligger på Bitbucket och snart på GitHub, och vi kommer att acceptera pull request för förbättringar. Vi tror att den kan användas i andra sammanhang också. Nästa slide. Ja, då är vi framme vid sammanfattningen. Jag tror Hans, du kanske skulle börja här lite grann ur Nobelmedias perspektiv. Oj, du är fortfarande inte mutad, Hans. Så, nu går det kanske lättare. Ja. Liten detalj där. Just det. Ska vi få upp sliden så? Ja, din... Bra, tack. Jo, det som vi såg så som vinster för Nobelmedia, det är ju det som jag pratade lite om förut. Vi ville kunna öka informationsmängden. Vi ville kunna ta information ifrån andra länkade datakällor, kombinera det med vår egen information för att kunna erbjuda mer där.
Och det bidrar också till informationskvaliteten. Vi har möjlighet att ta in samma uppgifter som vi har internt hos oss från externa källor och validera att de stämmer överens. Och om de inte gör det får vi gå in och kolla vad det är som gör att de inte stämmer överens. Så att det ökar inte bara mängden utan även informationskvaliteten för oss. Det här också med att vi bygger upp den här browsern och att koppla in det här in i våra sidor gör ju också att vi direkt ser nyttan med att införa kopplingar till andra datakällor. Så det här driver ju också på utvecklingen och gör att vi vill införa nya länkar och fler informationskällor och jobba mer aktivt mot det här. För att vi ser ju direkt vinsten med det. Så att det driver verkligen på att öka den här upplänkningen mot andra informationsmängder. Och det vi hoppas att våra besökare ska kunna dra nytta av på det här, det är att om de ska få tillgång till den här externa informationen tillsammans med vår information, så att de ska få en översikt över uppgifterna kring Nobelpristagare och Nobelprisen från en källa. Och att allting är webbaserat och sker från samma gränssnitt. Kanske du, Mattias, vill komplettera med vad vi vinner till externa. Ja, alltså vi tror ju att jag blev lite förvånande när vi tittade runt och efter ett länkat datacache. Vi tänkte att det här är ju faktiskt helt nödvändigt, men vi hittade ingenting som fanns som ett oberoende bibliotek som man kunde köra. Kanske har vi inte tittat tillräckligt noggrant, men i alla fall så har vi nu satsat lite grann på att den här länkade datacachen ska kunna användas i ett större sammanhang. Och vi tror att även länkad databrowsen kan vara intressant. Så en av de saker som vi borde ta tag i ganska snart är att göra en liten feature comparison mellan just länkad databrowsen som vi har utvecklat och andra som Disco och Marbles och Brown Sauce, tror jag det fanns en som hette för länge sedan i alla fall. För att se var situationen ser ut där. Både för länkad databrowsen och för länkad datacachet. Men vad vi har hittat hittills så tror vi att det här är något som faktiskt saknas. Och det är, ja, frågan är varför. Det är en spännande fråga faktiskt, varför det saknas riktigt mogna system. En möjlighet är ju att det beror på att man helt enkelt har byggt mer integrerade system. Där man har cachat direkt in i sin egen databas. Man kanske dumpar över datat snarare än har en mer flexibel cache. Och de browsrar man bygger, de bygger man inte generiskt utan man bygger in dem i de egna webbsidorna på olika sätt. Men det är värt att titta vidare på. Vi tror att det är något som är intressant för en större krets människor. Jag tror att vi har inte så mycket mer att säga där. Våran presentation är slut. Så vi kanske helt enkelt ska lämna över till Micke och se om du har kommit några frågor från lyssnarna också. Hur många lyssnare har vi förresten, Hannes? Det kan alltid vara intressant att se. Jag tror just nu jag har 2. Jaha, det var inte... Förra gången var det 10. Ja. Olika. Ja. Det brukar finnas väldigt många som tittar på det i efterhand. Ja. Hur som helst, jag har samlat lite frågor från lite olika håll och lagt till några egna funderingar också. Men ni som lyssnar, lägg gärna in i frågeströmmen till höger om klippet. Så kan vi plocka in det och diskutera det. Men det är väldigt intressant för att det ni tar upp är ju en komplett lösning från liksom första idén till faktiskt någonting som fungerar och användbart för slutanvändare. Och det finns ju frågor på väldigt många olika nivåer i det här som är intressanta att fundera på. En initial fråga, ni presenterade en första prototyp som utgick från existerande databaser och faktiskt exporterade data på standardiserat format. Hur mycket utvecklingstid innebär det egentligen att ta fram en sån lösning utifrån den databasen som fanns? Hannes, vill du ta det? Ja, alltså i det här fallet, jag tror att vi hade 40 timmar på oss i projektet. Och så anpassade vi lite ambitionsnivån efter det.
Men det var i princip så att databasen var väldigt finmodellerad, så det var bra struktur. Det var rätt tabeller som hade koppling till rätt kolumner i andra tabeller och så vidare. Så det var inte... Det var ingen så jättestor insats. Så det gick faktiskt väldigt lätt att komma igång med D2R och utveckla mappningen. Så just det där verktyget lämpade sig väldigt bra i det här fallet. Sen kan jag tänka mig att det är betydligt svårare när man har en databas som inte är välstrukturerad, som inte är normaliserad eller inte är normaliserad i samma utsträckning som Nobel-databasen. För då blir det betydligt mer råarbete på att faktiskt få ut data i en form som man kan faktiskt använda för att göra en trippel av. Och det är ju, jag kan tänka mig att det finns en hel del sådana databaser också, men det är under förutsättningen att det är en fin databas, så är det inte särskilt stora insatser. Jag tror det tog lite mer tid med tanke på att vi gjorde en dokumentation som var rätt hyfsad också, och sen tog det en vecka till när vi stabiliserade för att få Sparkle via Fyseki istället, och för det kom ju som ett extra litet projekt efteråt, så jag tror vi lade ner en veckas arbete till ungefär. Så, men det som vi har beskrivit som prototyp 1 är väl kanske 2,5 veckors arbete. Ja, för den första kompletta lådexporten som Micke uttryckte sig. Och sen, som du säger Mattias, det var ju en... Det är en sak som man inte får underskatta. Att det går väldigt mycket tid åt att stabilisera. Att vi var ju tvungna att utveckla egna watchdogs som faktiskt ser till att tjänsten förblir online. Att det räcker inte bara att starta en daemon och hoppas att den finns kvar om en vecka. Och om den skulle gå ner på grund av något fel, så måste man ju ha något smart sätt att starta upp den igen utan att det har några sidoeffekter. Men det var inte så komplicerat, det var bara tidskrävande att testa helt enkelt. Så det som vi har nu, det känns väldigt stabilt faktiskt, för att vi har inte... Just nu har vi inte riktigt några maintenance-uppgifter som skulle ingå i det där. Så det är bara, det är uppe och rullar och funkar. Intressant att höra. Det är ändå ganska imponerande tycker jag att det har gått så snabbt, att det faktiskt fungerar. En fråga till Nobel Media mer då. Hur har man valt ut, alltså nu plockar ni in i steg 2 här data från externa källor. Det känns som det är en utmaning, det är en ganska stor värld med mycket data, och en utmaning att välja ut vad är bra källor, vad skapar mervärde, och hur säkerställer man att det är bra information som faktiskt har kvalitet och är korrekt när det inte är ens egen. Det känns som en helt ny problematik som många organisationer kanske inte har en bra inställning eller bra erfarenhet av att lösa den typen av problem. Först så valde vi ut några källor som vi tycker är intressanta, som då innehåller intressant information som vi gärna vill komplettera med. Och utav dem så har vi valt att försöka satsa på DBpedia och Medline i första hand, men förhoppningsvis kommer det även bli andra källor som vi kommer hinna med. När det gäller att då kvalitetssäkra det hela, så har vi sagt att vår uppgift är snarare att försöka kvalitetssäkra våra egna data, och vi kan inte då gå in och säga och kvalitetssäkra de andra individuella data. Så vi måste istället vara väldigt tydliga med att den här informationen som vi anger här, den är hämtad ifrån DBpedia eller ifrån Medline eller var det nu kommer ifrån, och presenteras där. Om det är så att vi hittar fel och vi sen kommer att bli aktiva i Wikipedia för att påverka informationen, det har vi inte riktigt tagit ställning till ännu, men det är väl kanske en naturlig fortsättning på det hela.
Sen gör vi också ett urval över vilka poster som vi vill publicera, till exempel från DBpedia. Vi kommer ju inte publicera alla posterna. Och det är väldigt pragmatiskt urval. Dels för att inte vi vill upprepa, det finns inte någon vinst med att upprepa födelseår eller födelsestad och sen Nobelpristagare tre gånger bara för att det kommer från tre olika källor. Så det är det ena. Det andra är att det kanske inte heller finns vits med att presentera 100 sig-mösslänkar till sig själv i DBpedia. Det blir nästan så att den viktiga informationen drunknar i den stora mängden av information. Så därför lägger vi lite fokus på det som verkligen bidrar med faktisk information till våra besökare. Men det är inte något direkt kontroversiellt urval vi gör där, inte. Nej, just det. Betyder det att ni har jobbat med presentationen av datat också så att det syns om, i webbgränssnittet varifrån datat kommer för en slutanvändare? Ja, den biten är ju ännu inte gjord i projektet, så den kommer i steget senare, så det är inte avgjort, utan där har vi bara sagt att vi kommer på något sätt göra det tydligt varifrån informationen kommer, ja. Just det. Okej, vi tar nästa fråga. Om man tittar på era arkitekturdiagram, det blir lite mer tekniskt då, så finns det flera exempel av, ni har en klonad databas vid ett ställe, ni har även cachade lokala kopior av DBpedia-information och ni har även i något fall interna kopior av RDF-exporten från databasen. Finns det ett problem, jag tänker på stabilitetsmässigt eller utvecklingsmässigt, att det är data på många ställen som ska vara i synk och som används på lite olika sätt. Istället för att ha allting i en databas och försöka liksom göra den skalbar istället så att man kan nå allting där. Ja, alltså vi har ju den här kopien på databasen. Det är en live-replikation helt enkelt. Så där är det ju egentligen alltid aktuell data. Och syftet med att ha två databaser är att om det verkligen skulle komma till en överbelastning eller ja, något problem med att databasen som D2R utnyttjar, så tar man inte med live-systemet också. Så det är det helt enkelt att man säkerställer helt enkelt att webbsidan, huvudwebbsidan Nobelprize.org, att den är uppe och rullar helt enkelt oavsett vad som händer med länkade data. Så det är en del. Så där, och där finns det egentligen ingen. Så databasen, den duplicerade databasen, den ändras ju aldrig. Så det finns ju aldrig någon synk tillbaka till masterdatabasen. Så där finns det inga problem. Det enda som kan hända är, eftersom vi gör en regelbunden export till RDF och import till en triple store som Sparkly Endpoint. I det värsta fallet så finns det en fördröjning på 10 minuter. Som om någon detalj uppdateras kring Nobelpristagarna. Jag antar att det inte händer särskilt ofta. Men om det händer så är det worst case att det finns en fördröjning på 10 minuter. Men sen får man ju också ta hänsyn till att informationen ligger ju kanske också i ett CDN. Där det också kan finnas en fördröjning. Så jag tror inte att vi introducerar en fördröjning som ändå inte skulle ha funnits i alla fall. Sen Hans vill kanske lägga till något här. Ja, jag kan komplettera lite från Nobelmedias perspektiv, så var det så att vi har ju också ett problem kring tillkännagivandet av den nya Nobelprisen, där vi får en väldig till vår webbplats som är tusenfaldig jämfört med vad vi normalt har. Och det gör att vi är väldigt vana vid att skala ut våra webbtjänster inför den här besökstoppen. Och på det sättet som vi har skalat ut, eller funnit att det är väldigt effektivt att skala ut, det är att ha många små webbservrar som skalas ut. Och då har vi delat upp våra databaser i två klasser, databaser som
enbart läses, som vi kallar då för read-only databaser, och databaser som kräver även skrivning från besökarna när man spelar ett spel och ska spara sitt spel eller man ger kommentarer till oss eller något sånt. Den databasen som då är read-write, den måste ju ligga på en större databas som är lite mer optimerad. Men de här read-only databaserna har vi funnit att det är mer effektivt att faktiskt ha lokala kopior på varje liten utskalad webbserver. Så därför var vi väldigt vana vid att liksom replikera ut vår databasinformation till små kopior utav det. Så att vi tyckte att det var ett väldigt effektivt sätt att göra även i det här fallet. Vad intressant. Så det låter på er båda två som att det här inte är precis någonting man ska vara rädd för, utan tvärtom har det stora fördelar. Nu är vi också intresserade av om ni har några tecken på att externa parter har intresse för den här datan, både för utvecklingssyfte men även kanske mer generellt intresse för hur ni har gjort med er data. Ja, både ja och nej. Ärligt sagt så hade jag nog önskat att intresset hade varit, jag hade nog förhoppning om att intresset skulle ha varit ännu större och att vi skulle ha sett ännu mer användning av det. Vi gick ju ut med den här developer-zonen då som beskrevs, så gick vi ut med en uppmaning att om man hade utvecklat någonting skulle man höra av sig till oss så vi kunde liksom länka upp det. Och det har inte skett än. Men däremot är det många som har kontaktat mig, så att jag vet att det är många som har använt och utvecklat det. Och det är lite olika kategorier. Dels är det personer som har gjort mobilappar helt enkelt och utnyttjat våra data. Jag vet tidningar som har arbetat med våra grunddata för att göra diagram eller andra kartor och andra typer av applikationer till hela. Det är också universitet som har valt att göra frågor för att lista pristagare som är knutna till deras universitet och annat. Så att jag känner till flera sådana exempel där det har använts. Och just när jag länkade data så vet jag också att det har varit kurs i data som har använt vårt data både i undervisningen och i laborationer. Men tyvärr har jag inte någon konkret app som man kan visa liksom att den här färdiga appen är gjord på våra data. Tyvärr, det önskar jag att det var mer faktiskt. Det ska bli spännande att se vad som händer framöver med andra ord. Om man tittar, nu har ni valt DBpedia som en stor datakälla. Vet ni själva datakällor som ni skulle vilja integrera närmare med, som har data som ligger er nära till hjärtat och som skulle förstärka er presentation ännu mer? Ja, uppgifter, naturligtvis uppgifter kring och om Nobelpristagarna är ju det som är väldigt relevant för oss. Det finns ju tidningar och tidskrifter som har källor där vi vet att det finns artiklar om Nobelpristagarna och om upptäckterna och kring priserna. Och de var ju naturligtvis väldigt tacksamma och få jobba med och inkludera i det här. Problemet är att vissa av dem där ligger då bakom betalväggar. Så att det enda man kan få se är liksom titeln och författaren. Man får inte se själva artikeln. Och det tar liksom lite udden av användningen för. Så vi ska se vad vi kan göra där. Har ni planer på att ta kontakt med den typen av organisationer? Eller? Håller på just nu, ja. Ja, intressant. Det får man verkligen hoppas att det kan leda framåt. Jag är också nyfiken på, om man tittar på, du pratade lite grann om värdet för Nobel Media själva att göra så här. Det känns som att för att en sån här produkt ska bli framgångsrik så behöver man ju faktiskt använda den internt och att den skapar värde internt. Nu har ni presenterat ett verktyg som verkar användbart, men hur säkerställer ni att det faktiskt blir till nytta internt? Att det används och blir meningsfullt? Nej, precis. Alltså, när det gäller steg två då med att få in externa data till oss, där märker vi redan nu att det stimulerar till att ta fram ny storytelling och nya visualiseringar och den typen av saker. Så där ser vi att det direkt får en effekt på det som vi gör i vårt dagliga arbete på Nobel Media.
om man tittar tillbaka till steg ett då, så skulle man kunna tänka sig att vi själva skulle kunna använda Sparkle-frågor och att vi skulle kunna använda våra länkade data som rådata för vår egen mobilapp och så vidare. Det steget har vi faktiskt inte tagit ännu. Det har liksom på något sätt varit lättare för oss att utnyttja våra egna relationsdatabaser, MySQL-databaserna. Lite av det skälet som jag sa förut, att de är då lokala på varje liten webbserver när vi skalar ut. Så det har varit en liten belastningsfråga som gjort att vi har inte har tagit steget fullt ut att själv äta vår egen hundmat så att säga där. Men det är något som vi borde göra mer. Okej, vad intressant. Det var alla frågor som jag hade. Har ni något mer att tillägga här på slutet? Mattias kanske? Nej, jag tror att vi har uttömt våran berättelse just ja. Nu. Men jag är säker att vi får tillfälle att återkomma nu, när vi får lite bättre... Ja, när vi får upp en faktisk förstärkning av den nuvarande Nobelprize.orgs webbsidan så att verkligen får det praktiskt, för att den här sista frågan tycker jag antyder att många medarbetare kanske helt enkelt inte känner att de kan jobba med Sparkle och förstå länkad data på den nivån, men det ska bli väldigt intressant att se just när det blir väldigt praktiskt, väldigt tydligt förstärker webbsidan. En följdfråga på det. När är det här tänkt att gå live då? Ja, Hans. Vinnova-projektet ska ju redovisas i sommar, och vi hoppas ju ha färdiga sidor klara tills det projektet tar slut, eller åtminstone till årets tillkännagivande av Nobelpriset då, till oktober. Ja. Det kan bli ett prime svenskt exempel på länkade data, alltså. Så, tycker vi. Ja. Hannes, du brukar ha någon slags slutkommentarer här om framtida webbinarier och sånt där också. Alltså, vi har ju möjligen en, två webbinarier i pipelinen, men de är inte bekräftade än, och vi har inga datum heller. Så jag kan inte riktigt annonsera någonting i nuläget, men det enda som jag kan säga är helt enkelt håll utkik i de vanliga kanalerna som vi brukar gå ut med. Alltså semantiska webben i Sverige, Facebookgruppen, på Twitter. Vi brukar tagga det med öppna data, den där svenska taggen för allt som har med öppna data att göra. Plus Google Plus helt enkelt. Och så lägger vi upp det på vår blogg också. Så det finns en hel del kanaler. Vi kommer att fortsätta utveckla Linked Data Cache också i samband med det där projektet. Och eftersom det verkar vara en ganska nyttig grej, så troligtvis också efteråt. Och vi hoppas ju att vi får några fler som kanske vill bidra till det där från andra organisationer till exempel. Sen kan vi också bara nämna att det här projektet som vi genomför, det här de webbinarierna inom, i det projektet så jobbar vi också med en slags vitbok eller texter på svenska om länkade data användning i Sverige och hur man praktiskt kommer vidare. Och vi har, vår plan är att ha ett seminarium någon gång i augusti där vi gör en ganska bred inbjudan där folk kan komma och vara med och diskutera användning av länkade data i Sverige och de rekommendationer som vi försöker ta fram. Och även den är då någonting som vi gör med hjälp av en Creative Commons licens, och den ligger på GitHub, så man kan även redan nu börja bidra till den, och den finns länkad från vår webbsida. Så det är som sagt också en del av det här projektet som de här webbinarierna är i. Så jag tycker vi ska säga tack för alla de som har lyssnat, och hoppas vi ses igen. Och tack till Micke som har ställt spännande frågor till oss, och Hans förstås som har
gett oss den här spännande möjligheten att utnyttja länkade data i. Ja, tack för möjligheten att representera. Det var jättekul. Ja. Så ja. Då säger vi kanske hej då. Ja, tack. Hej.